Får du röra, Turi, då ska du få röra i, får du röra vetemjöl som vi har haft i 2,5 deciliter. Här får du hålla i. Så, då får du röra runt, så. Ska vi titta på receptet. Vet du vad det står nu att vi ska i? Titta, ska du få se, Gustav. Vi ska i bakpulver, heter det. Ja. Och vet du vad det står då? Då står det en siffra där. Vet du vad det är för siffra? Ja. Heter 2. Kan du säga 2? Två. Två. Och nu tar vi halv. Ja, så ska vi titta, så har de en bunke som vi. Nu ska vi ta fram den. Och så har man olika mått. Titta här, ska ni få se. Det här kallas för mått. Ja, här har Gunn ett teskedsmått. Ser du? En tesked. Ja. Nu ska du få ta en tesked, ett litet. Du vet. Det här är stor. Det här är deciliter. Nu ska du få stoppa ner här. Håll i den där du nu. Då ska du få ta ner så här så. Det får inte vara så här mycket, utan måste man ta bort lite. Så får du ha i det. En. Och så ska... Ja, det heter en tesked. Kan du säga det? En tesked. Kan du det, Turid? Ja. Kan du säga en tesked?
Ja, får höra om du kan säga en tesked, det tror jag. Och så får du röra den där lite runt. Vet du vad vi gör? Vi lägger den här under så halkar den inte runt. Nu kan du röra runt där. Så. Och koka! Ja, vi håller på att göra bullar nu så ni ska få ta hem. Och så ska vi ha någonting som heter salt. Var kom den någonstans då? Då står den i skåpet. Nej. Jo, titta. Har ni smakat salt någon gång? Ja! Ja! Var det? Tyckte du att det smakar gott? Smakar gott. Då ska det vara en halv tesked salt. Och då ska vi låta den här pojken som heter Gustav få ha i det. Det här är en halv. Titta, får ni se hur mycket en halv tesked är. Så lite är det. Det ska du få ha i det, annars kanske det smakar för mycket salt. Baka ner den känd på degen. Vad gör ni? Får ni baka? Baka nu så ska vi göra bullar nu. Ja, vi ska lägga på plåten bara. Skriva här, man får en. Nu ska vi göra en lång orm av den där. Så ska vi ta kort också. Här, först ska vi göra så här. Vi kan göra en boll så här först. Nej. Jo, gör en boll. Bra. Du får lite mjöl också så går det lättare att göra bollen. Här, kan du göra en boll så här? Kan du det? Jo, prova. Du kan. Här, man är duktig. Mm. Så ska vi göra en tjock orm av den. Kan du det? Nej. Jo, prova får du se. Så, titta. Vad fint. Kan du göra en tjock orm av? Ja. Ja, bra. Titta. Titta. Är de slut? Ja, jag har bara en. Men de ligger fler på. Kan du räkna dem en gång till då? Hello.
Just det! Ja! Jag också sätter mig. Fredrik, på din pinne ska vi skriva namn på den. Och också skriva namn. Då står vi Arvid där. Vi lägger den i påsen. Hej, gå till Anna med din gå till Anna med den fina pinnen. Anna, jag hittar din pinne. Titta, vad bra. Jag ska leka med en annan pinne. Och jag med. Vet du, Fredrik, vi ska måla pinnen som du plockar i skogen. Måla på pinnen, Fredrik. Nej, men måla med penseln. Oj, man får
namn. Sixten här idag? Ja. Är du här idag? Här är du. Hej på Sixten. Och hej då. Har vi Liv här idag? Nej. Nej, Liv är sjuk så då stoppar vi henne i sängen. Oj, nu sitter jag så långt ifrån. Har vi Linus här idag? Ja. Hej Linus. Har vi Tur här idag? Nej. Nej, Tur är lite ledig så då stoppar vi in här. Vänta, ska du se Linus. Vi stoppar in Turit här i huset, lediga huset. Och Leo? Nej. Han får också stoppa här. Men Gösta, är du här idag? Ja. Där är du, hej på dig. Gösta. Har vi Fredrik här idag? Ja. Där har vi Fredrik, hej på dig. Har vi Alexander här idag? Ja. Ja, där är du. Hej svejs. Har vi Hanna här idag då? Ja. Där har vi Hanna. Ja. Har vi Elsa här idag? Nej. Nej, men Elsa kommer. Hon har lite sovmorgon. Så vi sätter henne med oss här. Har vi Arvid här idag? Ja. Där har vi Arvid. Hej på dig. Jag sitter bredvid dig, Arvid. Har vi Gustav här idag? Nej. Nej, han är ledig idag. Har vi Filippa här då idag? Nej. Nej, hon är också ledig. Men har vi några fler kort här? Fan här. Vänta Arvid. Du ska sitta kvar på samma ställe helst. Och då flyttar vi dig på så här. Titta! Titta här! Har vi Herman här idag då? Nej. Men han kommer här också. Då sätter vi in han här och låser oss. Och Saga? Ser ni någon Saga här, Gösta? Saga? Gösta, är Saga här? Nej. Nej, precis. Hon är också liten. Men nu har vi något spännande här. Vet ni vad det här är? Det här kallar vi för en matteväska. Nu ska vi titta vad som finns i matteväskan. För sen förstår ni,
ska ni få låna hem den här. Alla barn ska få låna hem den och ha den hemma en hel vecka. Jag har den hemma nästa år. I tur och ordning ska alla få ta med sig den här hem. Och så ska de få jobba i den här med sin mamma och pappa. Ska vi titta vad som finns i? Nu är det spännande. En låda. Ska vi kika vad som finns i lådan? Ja. Det finns, titta. Det finns djur. Jag visar dig om du sitter ner. För att se alla bättre, Alexander. Det finns djur i lådan. Och det är fyra djur. Så att man ska kunna räkna till fyra. Nu får Eva visa. Inte du nu, Alexander. Sätt dig riktigt på stjärten så alla får se. Vänta, ska du se. Nu blir det konstigt. Sätt det här. Så alla ser dig och de ska filma. Och vad finns det mer? Det finns ett spel. Vet ni vad det här spelet är? Ballongspel. Och när man spelar det här spelet med mamma och pappa hemma. Då lägger man ju färgen på rätt plats. Och samtidigt så lär man sig färgerna. Mm. Och så lär man sig att slå på en tärning. Mm, vad duktig vi kommer bli efter det här, hörni. Mm. Sen finns det faktiskt en sagobok också. Ja. Vet ni vad det här är för sagobok? Bockarna Bruse. Precis, det är Bockarna Bruse. Bockarna Bruse. Ja, det är det. Den får ni också ha och läsa hemma med mamma och pappa. Men den brukar vara ute. Och vet ni, nu ska jag visa hur man gör. När man har allt det här i väskan som man får med sig hem. Då ska jag visa hur väskan fungerar. Sätt upp du och Linus får du se. Titta här. Det finns ett jättebra handtag. Så när ni går hem då ifrån förskolan. Då fäller ni upp handtaget. Och så får man dra väskan hem. Och så får man jobba med lite matte en hel vecka hemma. Mm. Det blir väl spännande för er sen. Mm. Då sätter vi upp en lapp på ert fack när det är eran tur. Och ta hem. Johan. Mm. Vad bra va? Mm. Då ställer vi bort det. Ja precis, nu blir det lite äppelstund. Ut i köket steende. Samling på förskolan. Samling på förskolan. Det är jättekul. En liten flicka som heter, kommer ni ihåg vad hon hette? Mm. Vad sa jag att den här flickan hette? Är någon som kommer ihåg? Mm, Rödluvan, ja. En dag säger Rödluvans mamma. Lövets mamma. Här är Rödluvans mamma. Då säger hon så här. Jag har